Hej och välkomna till denna film som ska handla om avdunstning, temperatur och kroppen. Avdunstning eller evaporation är en process där vatten går över från flytande form till gasform. Avdunstningsprocessen i sig kräver energi i form av värme. Jag ska nu visa en animation eller ett sätt att visa vad som händer med vattenmolekylerna. I här har vi en kopp med vatten. Och här har vi en närbild av vattenmolekylen. De här blåa plupparna ska då simulera vattenmolekylerna. Det som händer när temperaturen ökar när vi får hett vatten är att vattenmolekylerna får en ökad rörelse och de kommer på så sätt att lämna själva den här vätskeformen ut i gasform. Det är därför vattnet kan avdunsta. Detta kan du också känna genom att lägga lite vatten på ovansidan av din hand. För att om vattnet ska kunna avdunsta så måste värmeenergi ta från din hand och du upplever då att det känns kallare. Och det är faktiskt därför kroppen använder den fiffiga processen svettning. Att svettas är en viktig del av kroppens temperaturreglering och det är en aktiv process. När vi svettas så lägger sig svetten eller vattnet på huden. Vid avdunstningen från kroppen kyls vi ner. Det är därför man ska torka bort svett, eftersom man då missar hela syftet med själva svettningen. Ett annat sätt att reglera temperaturen är genom värmeströmning. När temperaturen är högre än temperaturen omkring oss värms luften närmast kroppen upp. Luften stiger och rör sig bort från kroppen. Den här varma luften ersätts av då svalare luft. Det som händer när det blåser är att den här uppvärmda luften ersätts snabbare än när det är vindstilla. Vi upplever då en mer påtaglig köldeffekt. Detta var lite kort om avdunstning och temperatur i relation till kroppen. Tack för att du tittade.